Jag ser en ljus personlighet, men en man med aura som kommer mot mig. Man hade ju en vansinnig respekt för honom. Det sitter faktiskt igen. Det jag brukar skratta för mig själv ibland, jag har nämnt det någon gång förut. Att till och med här nere, vet du, så om man slutar 5 minuter för tidigt en dag, så är det så att jag vill titta mig över axeln och se så inte Erik Rosén kommer. Va? Det sitter i faktiskt än. The heart and shape of the glass grew and drew its strength and power from the depths of the vast forests of Småland. The energy used to melt the sand into glass also came from the forests, so there was no shortage of raw material. The people here were born into the glassworks, whether they wanted to or not, there really was no choice. This was the case for Erik Rosén, who was born in the office of the Emma Boda window glassworks. The year was 1924, and decades later, he'd come to change the lives of many people. Det började 1947 i Boda. Jag var 23 år då och blev chef för Boda. Jag hade just utbildat mig till civilekonom och fick det erbjudandet från Erik Åfors som ägde bruket. Det var en tävling. Jag gick då på konstfack på industridesign och metall. Och då utlyste Erik Rosén en tävling till alla konstskolor i Sverige, för det var Boda 400-årsjubileum. Jag vill veta hur det var, eller hur det kom sig att du hamnade i Boda. Ja, det är egentligen Erik Höglunds fel, för att jag började med att jag praktiserade på Boda som Erik Höglunds assistent. Och då var ju Boda ett kokande bruk och massor av aktiviteter och alltid var det fest och så Rosén. Och jag lärde känna Erik Rosén och Solveig och Erik förstås i Höglund, och det var en väldigt härlig aktivitet, energi i Boda. Erik Rosén started to build contacts with and bring in designers early on. Bertil received an offer to come to Åfors in the early 60s after his training at the Stockholm Arts and Crafts College. In time, Wallin would become one of Sweden's internationally best-known glass designers. Hedvall-Falk has been active at Åfors ever since, and among Rosén's designers is the one who's been there the longest. När du kom då, såg du direkt vad du skulle göra där på Boda? Nej, det var jag skulle bli chef då, och det var ju 125 anställda på den tiden, så det var ett ganska stort företag, och sen hade man ju skogar och även sågverk på den tiden, så det var ganska komplicerat då. Man hade ju ingen byråkrati, utan man hade en kamrer och en säljare och sen några verkmästare, det var hela staben. Så det, man fick ju fylla de mesta funktionerna själva. Och det var ju bra, för man lärde upp sig. Var hyttmästaren sjuk så fick man själv gå in och bli hyttmästare. Så det gjorde att man lärde sig glaset från början. Konstfack då, på keramik och glas, som heter den linjen, det facket, som jag gick på 5 år. Och en del var ju då glas. Och då hade jag en lärare som kom uppfarande från glasriket, som heter Bertil. Och han inspirerade mig så otroligt vad det gällde. Alltså, glaset tog över handen direkt jämfört med keramiken. Så de sista åren så var jag i stort sett bara intresserad av glas. Och sen fick jag komma ner och praktisera på Åfors, just där Hedvall-Falk är. Och sen så fick jag komma direkt efter skolans slut, fick jag komma till Kosta och bli praktikant åt Ann, nuvarande Wärff, Ann Wärff förut alltså.
Och självklart var intresserad av att få fortsätta jobba med glas. För alla som var i Boda och Kosta och i Småland under en viktig glasperiod så var Erik Rosén Mr. Glaskungen. För mig var han också gudfar, vilket gjorde att jag kände honom väl privat. Men han var också min chef. Han hade, när det gäller design som konkurrensmedel, han hade helt enkelt som ett musiköra. Det var självklart för honom att design var viktigt i de här företagen. Vilken roll spelade du för alla dessa formgivare, tror du? Alla de formgivarna vi hade då, de var ju underställda mig, va? Så att det var min uppgift att samarbeta med dem. Så jag var hos dem varannan, kanske varje dag eller varannan dag, va? The designers would come to play a crucial role in the new era of Swedish glass initiated by Erik Rosén. It's fair to say they were interdependent and came to live in symbiosis. The designers needed the glassworks and Erik Rosén in order to develop, and the factories needed the designers in order to survive in this new age. One person came to serve as a catalyst to bring to an end the old and deep-rooted ways of handling glass. That person was Erik Höglund, whom Rosén had first come in contact with as a young graduate, fresh out of Arts and Crafts College in Stockholm. Rosén realized that the glassworks needed new blood in order to break free from the ways of the past and offered Höglund a 3-month apprenticeship at Boda, which was accepted. This was to prove a highly favorable move. As he stepped off the train at Ehrner station, a whole new world unfolded for this fearless 21-year-old. Rosén welcomed Höglund with open arms and more or less gave him carte blanche in his designs. This was unprecedented, and the only one who believed in him was Erik Rosén. Several years would pass before any breakthrough occurred, but then everything happened at once. Erik tvingade säljarna att ta med Höglundssortimentet ut på marknaden, även om de då egentligen inte ville ha det. De bad på sina bara knän att slippa släpa på det där som inte gick att sälja. Och sen tog det loss. Och sen blev det ju århundradets sensation. A Höglund fever spread across the country, and before long, exports to countries such as the United States, Australia and Japan started to pick up pace. Suddenly, little Boda in Småland was on the world map of glass design, and Höglund's 3-month apprenticeship would come to last for 20 successful years. Berätta lite grann hur det här med glaset kom in då i ditt skapande, för det var ju då något nytt material. Ja, det var ju bara ett sätt att försörja mig, för att då hade man ju en trygghet, för att jag fick 240 kronor i månaden som var ju grundplåten, och min hyra var på 240 kronor, så att jag tyckte att då kunde jag ju leva obekymrat, för att då var det bara till lite mat och det nödvändigaste, man skulle fixa resten, så att det gick ju alltid att ordna. Men hur bodde du där nere på Boda då? Nej, jag hade ju skaffat en lägenhet här i Stockholm och gift mig och fått ett barn och allting sånt, så att jag startade ju tidigt. Hur gammal var du då? Då var jag 21. Och då åkte emellan Boda och Stockholm? Ja, det gjorde jag. Så jag bodde ju där i jag jobbade i 20 år och jag hade aldrig en telefon i bostaden, bara för att jag ville inte bli avbruten av sådana trivialiteter som en telefon som ringer när man ska arbeta. Hade du fria händer att få komma med vilka experiment som helst när du började på Boda? Det var ganska fritt i början, för att det var ju ingen som visste riktigt hur man skulle handskas med en formgivare.